Välkomna till Eurotalks klubbspecial där vi sätter tänderna i lagen, då, där det ändras en del. Eh, jag gör det tillsammans med Sean eh, Sabetkar, men det har ni redan noterat för ni har såklart redan tittat till några av de andra eh, klubbarna. Eh, nu har det... Ja, det är dags för Real Madrid, ett lag som ligger dig varmt om hjärtat. Men nu ska vi titta så eh, nyktert på saker och ting, eh, såklart. Eh, finns det någon omedelbar fundering innan vi börjar beta av punkterna, eller är det så enkelt att allt bara är Mbappé, Mbappé, Mbappé? Ja, det kan man ju verkligen lugnt tänka sig att det är. Men i mitt supporterskap med Real Madrid så, så var det länge sen det som jag kände en sån trygghet och lugn i hur klubben sköts och vilken värvning, värvningsstrategi man har och vilken truppstruktur man har. Ja, men Det är spännande om man tittar på det här eh, lugnet. Eh, möjligtvis att det är förrädiskt, det, det får vi ju se. Eh, men det har ju inte alltid varit eh, lugnt. Man kan ju säga, Florentino Perez sitter ju nu och har ju någonstans ju trumf på hand och får ju otroligt mycket beröm. Eh, och det är ju hans andra session, hans första. Session, ja, Det slutar ju med att han, att han blev bortröstad mm. av, av medlemmarna. Så jag menar, där inte... lekte ju inte livet för, för, för Florentino direkt. Utan, eh, det gick ju ändå liksom klart sämre än vad det gör under andra säsongen. Men Så. nu har han ju hållit på ett tag. Han klev ju på 0, då den andra sessionen mm. eh, Sen kan man ju diskutera vad det är han gör, Florentino Pérez. Han jobbar ju och har ju jobbat väldigt länge, vilket jag tycker sticker ut ändå. Eh, det är klart att någon utför arbetet. Eh, och, och nu är vi på att, att ratta sporten, så att säga. Eh, men eh, det har ju hetat under väldigt många säsonger att, att Florentino jobbar utan sportchef eh, och till synes i alla fall utan en stark sportchef. Och, eh, och det, det tycker jag ju sticker ut. Och sen Det är klart det finns ju många presidenter och ägare runt om i fotbollsvärlden som som väljer att ha ett, ett stort inflytande men som ändå har en hyfsat namnkunnig sportchef. Men, men Där sticker ju Florentino ut, genom att det, det känns som att... Ja, det är Florentinos show. någonstans. Det är som du är inne på. där eh, Pires hade ju sin första säsong fram till 06 och hade väl ansvar över Galacticos-eran där där han sen blev bortröstad av medlemmarna. Redan med det där är en av fyra spanska klubbar som är medlemsägda fortfarande tillsammans med Bilbao, Osasuna och eh, Barcelona. Athletic Bilbao, för att vara tydlig. Eh, och... Ja, vad ska man säga han, han kom tillbaka efter sessionen Ramon Calderon hade ju en liten session på tre år där. Och sen eh, Vicente Bol Boluda, som... Ja, han fick fem månader. Mm. Sen så kom ju... Florentino Pérez eh, tillbaka och blev eh, röstad tillbaka då av folket. Madrid har ju ungefär 100 000 medlemmar, man kallar ju det, socios. Eh, i Spanien. Mm. Eh, och jag, eh, ingen ty tyder på att han ska lämna sin post eller bli mm. bortröstad för den delen heller. För att eh, Det han håller på att bygga just nu, mm, det är ett imperium. En som jag saknar, någonstans för han är fortfarande åldersmässigt görbar och kunskapsmässigt görbar, tror jag men tydligen inte uppförandemässigt görbar, det är ju Jorge Valdano mm. som ju då både har tränat klubben och, haft, och liksom haft ansvar för sporten. Men där blev det väldigt tydligt en clash mellan Mourinho och Valdano, mm. där, där det blev det här klassiska att... Eh, vänta nu, du ska inte vara i omklädningsrummet. Det vill säga, Mourinho tyckte det om Valdano. Det har man ju hört. några gånger. Då. Mm. Eh, har du någon fundering där? Nej. Du, du menar på att du saknar honom lite i, ja, i strukturen? Ja, dels Valdano, men sen också... Sak, saknar Du en, alltså, Du sitter och säger att det, det känns väldigt lugnt. Mm. Och Då kanske man inte ska liksom rubba det lugnet, men, men du skulle ju också kunna sitta och sakna en stark sportchef här. Mm, och sen så har ju Kalafat, som är chefscouten... Mm. Eh, Juni Kalafat, för att vara extra tydlig, Han har ju haft en betydande roll. Det är många som pratar om att han är... Eh, han är också ett stort namn eh, bredvid Florentino Pérez i man gör och i, den här, i det här nya bygget, i, med strukturen, hur man väljer att värva. Så avsaknad av en ordentlig sportchef, absolut. Men det finns folk runt omkring Florentino Perez som, mm. som gör det här möjligt. Och Då tycker jag ju att det är väldigt intressant då, eh, att dela upp scoutandet sportchefandet. Mm. och sportchefandet. Ni kan ju vara fantastisk scout. Eh, det, det, det finns ju någonstans ett track record där. Han har ju faktiskt jobbat väldigt länge med Florentino. Mm. Eh, så att han kan Scouta, om det nu är han som har det inflytandet som han påstås. Det vet man ju. Det är svårt att säga utifrån. Men, men med tanke på att han är på plats hela tiden med Florentino så får man väl anta att, att han utför någonting Eller så är det bara jag bara det ja nej, Kanske det. Jag tror att han, i form att han är chef scout och att man inte har någon tydlig sportchef, i det här läget, så, som funkar i hand, som mellanhand. Mm. Ehm sett en titel på honom som sportdirektör så tror jag inte jag att det hade sett konstigt ut utifrån. Nej, eh, och sen kan man ju fundera på om det här också ger utrymme då för tränaren, det vill säga Ancelotti nu då, att, att ta en större plats. Att någonstans eh, Mourinho har krattat eh, manegen för de som har kommit <laughs> efter honom. Att Ja men En tränare, hur konstigt det än kan låta, får ta stor plats i Real Madrid. Man tänker sig att en tränare får inte ta speciellt stor plats. Det finns ju en lång historia i Real Madrid av att... Ja, du gjorde det här bra, du vann en titel men du spelade inte alls så bra som vi ville att du skulle få laget att göra. Och där är dörren ut. Mm. Det finns ju hur många exempel som helst på det. Så Det kan man fundera på. Om det... Finns ett skifte i modern tid, då. där tränaren faktiskt eh, liksom får ta större plats? Och då kommer vi lite tillbaka till hans eh, tidigare år. Som du nämner. Mm. Han har ju också utvecklat i sättet att förhålla sig till sin tränare. Och att tränaren ska få Det är inte så att jag tror att Ancelotti har sista, eh, sista rösten i beslut om vad man ska värva in men jag tror absolut att han har stor del. Och stor påverkan i vad man värvar in utefter ut hur man spelar fotboll. Eh, så man även när Zidane var vi rodret. Men det är lite som du säger. Det är kanske är Mourinho som har krattat vägen för att äh, tränarna därefter ska, ska få mer att säga till dem. Hur ser du på det här, då? att, äh, att, att tränare kommer tillbaka och gör en andra session. Äh, nu har det ju hänt x antal gånger. Äh, och Jag tycker det är spännande. i alla fall. Ja, men Charlotte är ju bara en sida, i en annan. Några tankar där kring de här återkomsterna? Jag gillar ju generellt kanske inte det, um, om jag ska vara helt ärlig. För att någonstans så... Men um, Det är lite som att skrynkla ett papper. Man, man kan inte riktigt få det rakt. igen efteråt. Sen så nämner du två tränare och två personer här. som man har väldigt hög status. Och De, um, de är ju väldigt meriterade och duktiga, så att uh, det... Just I den här jämförelsen så blir det lite svårt, för jag själv, när Angelotti kom tillbaka. sedan, sedan um, var kom rodet så... För mig var det inga konstigheter, för de vet vad det är man Madrid står för. De har en tydlig idé om hur de vill spela fotboll. Ancelotti kanske lite mindre sedan om man ska vara helt ärlig. Det var ju bara att kolla med intervjun med Bellingham efter om det var semifinalen eller finalen när han skulle förklara men vad Ancelotti gör. Och han, alltså, Vad är det han rent taktiskt gör? Och Han hade ju inte något riktigt svar på det i live-tv utan han sa ju bara att han ger oss frihet. Så jag tror att när man pratar om Ancelotti Sen ska det ju sägas att han har ju utvecklat sättet han vill bedriva sin fotboll på. Han har ju även sin son som är hans assisterande eh, tränare. Eh, som enligt uppgifter. Är det bra? Ja, eh, det går ju också att diskutera. Eh, hade du frågat mig om jag inte vet om vad de har eh, fått fram i form av resultat så hade jag sagt nej. Men eh, Jag kanske inte gillar den inblandningen av eh, familjerelationer. För att då, det finns stor risk att, det är, eh, att man inte ser på saker nyktert eller objektivt. Men i det här fallet så kan man inte säga annat än att det har funkat. Mm. Jag tycker det är spännande, det här. nu säger, pratar om Ancelotti, då, att han... är ja, liksom oklart vad han gör, ger stor frihet. Ancelotti någonstans kokar ju ner i min värld till att ja, han får alla att må bra. Mm. Nej, men det är managementet, där. det är där han är absoluta högsta hyllan. Mm. Eh, och och så, tycker jag, så är det ju spännande att titta för nu när vi ändå nämner Zidane. Här, för det var ju samma det också, när man, när man såg på Sidans Real Madrid eh, alltså rent taktiskt. Men vad är, vad, vad är det han gör för någonting? Vad, vad, liksom, vad det han, Det kändes väldigt otydligt. Alltså ett stort frågetecken. Eh, och Jag tänker lite grann också Florentino Pérez liksom, presidentskap. då. Eh, men, Ja, men, vad är det han gör egentligen? Vad är, vad är det? Jag har haft han är en duktig affärsman vid sidan av fotbollen, och har kanske lyckats få in det i fotbollen. också. Det är ju ganska uppenbart. Men rent för det då sportsliga projektet eh, så, så har det också funnits, i alla fall i min värld, frågor. Ja, vad är det han gör? för någonting? Eh, Och någonting? Då tror jag varken att Florentino Pérez och, och nu spekulerar jag bara det tror jag inte alls att du har samma feel good faktor som i Ancelotti fallet. Jag tror inte alls att spelarna eh, mådde lika bra under Zidane. Alltså, de modde bra för att de nådde framgångar men jag tror inte alls att det var så mycket feel-good. Har du någon tanke där? Ja, det är verkligen spekulativt här. Men det som Sidan ändå hade var ju i form av hans egna... I, egna karriär, i hans egna spelarkarriär och vann väldigt mycket respekt och eh, ja, men tilltro från spelarhåll på grund av den han var. Eh, men jag håller ju med dig i att managementmässigt, när man ser på det utifrån så känns det som att Ancelotti är med den här goa gubben som får ihop många unga storstjärnor. Eh, sedan var det kanske inte lika... Det, ja, det, det är svårt. Jag eh, spekulerar ju helt eh, här. Men ja, du, ja, men du, du har gör. nog en poäng i det. Absolut. Mm. Nån annan fundering då kring ska vi säga, presidenter, tränare innan vi dyker in i truppen? Eller sportslig ledning? Du får, du får tänka fritt här. Det, det är ju svårt då att gå förbi en viss Bernabeu som ju då sitter väldigt, väldigt, väldigt länge, får man ju säga och lägger en slags grund, och innan det så är ju Real Madrid kanske inte så där våldsamt märkvärdiga, rent framgångsmässigt. Mm. Ehm, men ingen presidentfundering, Nej. ingen tränarfundering. Nej, utan mm. Ancelotti förlängde ju dessutom avtalet här spekulerades vilt, nu ska han ta över Brasiliens landslag. Ehm, Vart ska han gå? Slutar med att han förlänger, ehm, nu har det visserligen kommit upp lite rykten igen Eh, att han kanske hamnar i något landslag, eventuellt, eh, till slut. och Då är Brasilien fortfarande, vad det verkar, nummer ett på den listan. Eh, däremot så sa Ancelotti efter Champions League-finalen här att han nog avslutar sin tränargärning eh, i Madrid och i, i Real Madrid. Men det slut inte att man fortfarande kan gå landslagsvägen. Har du någon eh, så att säga favorit... Eh, Tränare, eftersom du har följt dem noga ganska länge. Eh, och då menar jag inte liksom, du, du får gärna backa bandet mm, lite grann. Mm. Du behöver inte vara någon alltså, personlig följare, men det kan vara någon som ja, man har varit extra viktig eller... Mm. eller... Nej men eh, Capello tyckte jag hade någonting i form av att matcherna inte sättet han spelar fotboll på. Det, det kan man ju diskutera vissa ligan. Han, vann ju, han vann ju sina matcher. fick ju gå efter ett ä, liga guld till slut. Eh, men de matcherna som han hade under den säsongen levde ju ett liv där jag... Jag tror att jag kortade ner mitt liv med 5–10 år. Bara den säsongen. Det var matcher som avgjordes i slutminuterna, egentligen, veckovis. Kändes det som. Eh, så att det är klart att Den säsongen kommer jag att komma ihåg för att jag förkortade mitt liv. Men annars, så, Mourinho, man kan inte komma ifrån att han någonstans, någonstans, någonstans satte den här rivaliteten på tapeten igen mot Barcelona. Och säg vad man vill om den, den perioden. Att det, var mycket, det blev väldigt mycket och väldigt mycket klassiker matcher, men varenda match var som ett krig. Och för en som är supporter utifrån så var det ju väldigt, väldigt roligt och underhållande. Jag var ju på ett av de klassikerna som spelades i serien. Matchen slutade 1-1. Men det var ju samma sak där, det var krig i varenda match oavsett om det var i Copa del Rey eller ligan. Han satte tonen lite, det var som att han fick rivaliteten att växa ännu mer. Och nu har ju den kommit tillbaka lite. Det är klart att det finns rivalitet, men de här matcherna under perioden som Mourinho var tränare tycker att det varit en extra krydda vissa hävdar ju på att det blev för mycket men jag gillade det. Mm. Sen, så, sen så blir det ju svårt att inte säga. Jag gillade konstellationen med Ancelotti när Zidane var assisterande tränare. Den konstellationen för mig var väldigt kraftfull och den säsongen ligger lite extra nära hjärtat också med tanke på att man tog Champions League-titeln när, när Ramos kvitterar mot Atlético Madrid i 92 minuter och 48 sekunder förlorar exakt. Men det är klart att just den säsongen blir lite extra påtaglig för min del i mitt supporterskap. För att man, många säger att det är enkelt att ha på det, Madrid. jag vet. Då att, att hålla på lag som är i Europa med den digniteten, att det är fake. Nej, men Jag hade ju nästan hela mitt unga liv, håller jag på ett lag som åker ut i första matchen i slutspelet Champions League, år efter år Och plus att man hade en Barcelona-dominans under en väldigt lång period på det också. Så det var ju många år där i supporterskapet där man inte vann någonting. Mm. Eh, min, min första eh, tränare i, eh, ja, under, under min tid, helt enkelt, som betraktare av fotboll det var ju Beynakher. Eh, som ju var, var ständigt framgångsrik på hemmaplan men som inte kunde leverera i Europa. I alla fall kunde han inte vinna i Europa på det sättet. som, som hade varit önskvärt så Han, han tycker jag är intressant. Eh, inte bra, alltså, men jag tycker att han är intressant. Jag har verkligen någonstans eh, tagit med mig det. Han, han som hade eh, La Quinta del Buitre botragenio mm. brigaden och så vidare. Eh, och sen eh, tycker jag ju att liksom Del Bosque, otroligt viktig mm. för, att, för att styra upp någonting som inte riktigt fungerade så jättebra där och då. Det är två, två tränare jag tycker sticker ut. Mm. Och nu, nu har ju du frågat mig om en tränare. nu kommer jag komma in på det, När du säger Del Bosque så var det ju Carlos Keiros som tog över efter Del Bosque. Där. Han hade väl en ettårig session. och inte för att jag minns just den säsongen väl, men han blev ju så det mera landslagstränare för Iran, där mina föräldrar kommer ifrån. Mm. Eh, så det är klart att den tränaren också har också hängt med lite eh, när man har följt hans resa efter Real Madrid, främst. Mm. Eh, om jag försöker mig på eh, någon slags eh, titt på eh, vad det är som har hänt... Då, de här, när jag pratar om min första tränare, Beinacker, det är ju liksom, då går vi tillbaka till mitten av 80-talet. Eh, <kör> tror jag i alla fall att man kan tratta ner det till att det finns liksom en, en första rejäl sjok av tid där det fortfarande ska spelas väldigt fin fotboll. och eh, där det, liksom, det, det är inte nödvändigtvis så pragmatiskt. Eh, sen kan man ju säga att eh, ja, sen får man Kapell och sen får man Del Bosque eh, och så får man en del eh, ja, Mourinho också. Eh, Kanske Zidane, Ancelotti... Alltså att Man har dragits åt mer pragmatiska tränare snarare än det här... Jag vet inte om man ska kalla det, partyfotbollen. Men, Nej, men... Det viftas ju inte lika ofta med, med de vita nästukarna efter matcherna man har när vunnit som det gjorde på, gjordes på den tiden. För Då skulle det vara underhållande i form av att man, ja men det är så här partyfotboll, champagnefotboll. Äh, idag kan Real Madrid även på hemmaplan. och äh, Det får man visserligen lite kritik för i vissa sammanhang, men då, då är det mer okej okay att inte vinna på bollen i havet, man, man, man kan vara lite mer cynisk i att ha, sätta försvarsspelet för att sedan kontra. Och jag är helt med i det. att och det, där drar jag till referensen, att Det viftas inte med de vita näsdukarna mm. lika ofta längre. Nej, för En gång i tiden viftades det mycket, mm. men nu säger du ändå att det viftas lite. Tror du ändå att, vi har, att, att, att det är liksom ett paradigmskifte här? Att, att någonting har hänt med mentaliteten hos supportrarna som accepterar saker som man en gång i tiden inte accepterade? Eller är det så enkelt att det ansluter hela tiden nya supportrar som har en annan syn på saker och ting? Generationsskiften sker ju på plan och med tränare, men det sker ju också sker även i supportrar. Ja, ska vi titta då på den här eh, truppen som ju... Eh, <laughs> ja... Det, det finns ju i min värld saker och ting att önska sig. <laughs> att de såg ut på ett annat sätt, ur ett Real Madrid-perspektiv. Eh, men det är bara att konstatera att ja, men det har resultatmässigt ändå fungerat. Vilket jag kan tycka känns helt overkligt, inte minst med tanke på den säsongen vi precis hade. Med den skadesituationen i backlinjen... Det, det, alltså, det går egentligen mot fotbollens naturlagar att kunna prestera så med en helt skadad backlinje, och keeper dessutom. Mm, ja, då, får man, då får man lyfta fram Ancelotti ännu mer. med tanke på att Det är som du säger det var sex, sju nyckelspelare som var borta en väldigt lång period under den här gångna säsongen och ändå lyckas man vinna ligan och ändå lyckas man vinna Champions League. Eh, det är ju bara att kolla på den här truppen. När alla är skadefria mm. så finns det väl ingenting att säga om någon lagdel. Det, det, det enda som man kan möjligtvis diskutera, det är väl nummer nio-rollen. Nu kommer de enligt uppgifter att köpa, köpa ut Koselo som, som var på lån och nu har man en köpoption på honom som för övrigt är väldigt låg. Jag tror att den ligger på 1,5–2 miljoner euro, vilket är, det är ju rätt bisarrt. Det är ingenting just Nej, nu. Nej, det är ju fickpengar. Eh, så att, eh, nummer 9-rollen... Den, den, den nya rollen som man ändå... Det är också, vi har ju varit inne på det flera gånger tidigare. Det, det är ju dock en, en spelartyp, en spelarroll, en, en, en art som inte riktigt längre existerar på det sättet som vi kanske är vana med rent historiskt. Och Nu när man får in Mbappé då tror jag att han kommer att vara spetsen framåt, men det kommer ju roteras i vilt där mellan honom, Rodrygo och Vinicius. Låt oss ta lagdel för lagdel. Och Jag ju med att målvakter räknas som en, som en egen lagdel. Har du några funderingar kring Courtois och Lunin? Lunin fick ju... Ah, det är lite verk. jobbigt nu, ja. Ja, nej, men precis. Nu, vi spelar ju in det här under pågående mästerskap och vi har ju precis bevittnat att han stod för en och två blundrar i, i matchen eh, mot Rumänien. Men jag vill ändå säga att om man kollar på den här säsongen som var så, så tog han, Kepa värvades in som någon sorts liksom, nummer ett med tanke på att Courtois gick sönder. Eh, det var en, liksom, en korttidslösning, men man tog in honom som etta och han fick inleda säsongen som nummer ett. Men, eh, Alonin, eh, han tog upp fighten och som han tog den. Han, han blev nummer ett och han släppte in väldigt lite mål. Man vann varenda match i princip. Eh, och där Han stod för en fantastisk säsong. Och Courtois han ju gör sin rehab och bli tillgänglig mot slutet av säsongen. Och När man väl landade i Champions League finalen, vilket jag tror att många ändå vet om så var det ju en stor diskussion Ska man starta med Courtois eller ska man starta med ska Lunin. Nu valde man Courtois i finalen, vilket man inte kan argumentera emot. egentligen. Han, och Då undrar jag, har vi en äh, devalvering här av Lonin? Ett, Han fick inte spela säsongen ut, trots sina fina insatser. Två, Uppenbara problem då i, i äh, ja, EM-slutspelet. Mm. Äh, det går ju att vara rädd om vad som händer i skallen på, på en ung keeper med de här två... Devalveringarna. Nej, helt enig. och Ska man vara helt ärlig i Champions league spelet mot till exempel City så ha, han har ju... Det, där det brister i hans kvalitet Det är väl på fasta situationer i, i luftrummet. Där är han lite osäker, och för att vara nummer ett i Real Madrid så kan man inte vara så osäker som man är just <laughs> på, på den... I beg de, to differ. Här. Ja. Finns det inte tradition av att Eh, alltså nu är jag ju äldre än vad mm. du är, och du tänker rik i Casillas och framåt. och tänker att ah, det har varit, det har varit liksom superbra keeprar hela tiden. Eh, men jag är ju uppvuxen med, med eh, Boyo, som Johan heter där och då. Eh, men liksom en uppenbart svag keeper. Men det var liksom inte en issue, för att det var inte så viktigt. Eh, ett, Det kanske inte fanns tillgängligt på andra spanska kiper att plocka in. det är förmodligen en del av sanningen men fokuset låg på, på an, ja, andra delar av planen, helt enkelt. Och då fick man bara acceptera att Bojo som ju då förvisso var keeper i landslaget, så liksom på något sätt helt värdelös var han ju inte men, men uppenbart svagare än de moderna Real madrid keeperna Ja. Eh, nej men det är bara att kolla på Keylor Navas. Han gick och vann Champions League, eh, men var ju ändå rakt av ersatt mot eh, Courtois. Och nu slänger jag in Navas i ekvationen här, mellan de tre. Mm. Men Courtois för mig är en väldigt mycket bättre målvakt på egentligen alla parametrar, jämfört med både Lonin och Navas. och Jag tycker dessutom att Navas är en bättre målvakt än Lonin som med det sagt, så... så Lonin känns som en självklart tvåa. Jag hade lite funderingar på att, som du säger, han gör en bra säsong blir petad i den största matchen i hans karriär som han säkert förväntade sig att han skulle spela. Men ändå kom det upp uppgifter som var väldigt starka från spanska journalister att han kommer att förlänga kontraktet. Och förlänger man kontraktet, om det nu blir av, då vet han ju om sin roll i, i, i truppen, i laget, och då är man ju fin med att vara nummer två. Vi tar oss till backlinjen, då, <kör> eh, där det försvaras eh, även om det då kan skyddas av, av mittfält också. Eh, och där säger du att du sitter... Eh, liksom helt nöjd, eh, var ju dina ord, men jag kommer ihåg helt fel. Då. Eh, kan du förklara för mig vad som är så otroligt bra med den här backlinjen? för Jag håller inte med ja, jag säger inte att den är otroligt bra, men... Vi har nej, nej, Karl nej, men du sitter helt nöjd ja. i alla nej, fall. Jag sitter relativt lugn, för att eh, man har spelare som Militao som kommer tillbaka. Alaba kommer tillbaka. Eh, Rodiger tycker jag håller absolut högsta klass. Eh, och Mendy. Ja, Det går att diskutera, men någonstans så gör han en riktigt bra vår. Eh, det är egentligen platserna bakom, så här vid, vid skador som sker. Carvajal, det går inte att säga så mycket om honom. utan Han, han, han växlar upp och steppar upp i de absolut största sammanhangen eh, det här året. som var. Men frågan är ju, när han är borta, när Mandy är borta, vilka ska man spela med? då? Nu har ju man hittat lösningar. Med att Kava Kamavinga kan spela på en vänsterback. Man har Chouan Viní som man satte ner som mittback. och Och det har ju funkat väldigt bra också. Och man får inte glömma att kolla på truppstrukturen. Du har spelare på mittfältet, som jag för övrigt tycker är det bästa lagdelarna i, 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 i Real Madrid, i Spanien och kanske ute i världen. Och Då har man också hybridspelarna som kan kliva ner och spela i backlinjen. Och det, har, det kan ju anses vara ett problem, men det har inte varit ett problem. Och Därför sitter jag lugnt. Men med det sagt så behöver man kolla på ytterbackspositionerna för det är där jag tycker det finns störst svaghet. Och det diskuteras ju om Alfonso Davis till Real Madrid och vad det verkar så är det en pågående förhandling mellan Real Madrid och Bayern München. Ska man inte vara orolig att, att det här liksom skadliga det kan hända igen? Eller, jo, eller ska man absolut. tänka tvärtom? Att det har hänt en gång, det kommer aldrig hända igen. Och då menar jag just i backlinjen då. Mm. Nej men Absolut. Samtidigt så sitter spelarna på avtal. Vi tar en sån som Nacho som också är en här hybridspelare, en potatis som du kan sätta vart som helst i backlinjen. Det är inte helt säkert att han förlänger sitt kontrakt här. Går han ut så öppnas det upp en plats. För att kollar man på konstellationen nu så tycker jag att man täcker eh, den här lagdelen, lagdelen gott och väl. Sen kan man spetsa till den medspelare som till exempel Alphonso Davis. Det ryktas om Gutier Gutierrez också. Ehm, spansk, un spansk ung mittback. Det ryktas om den unga försvararen i League ö, Lenny Joro. Ehm, så man fortsätter ju ändå på... Visst, Alphonso Davis är etablerad, men de fortsätter ju. och försöka få till den här åldersstrukturen med att plocka unga spelare in. Och jag tycker att De äldre spelarna i lagdelen de håller högsta klass. Mm. Så att jag är ändå inte orolig, trots skadebekymren som fanns under året. Tar vi oss till supermittfältet, då. Mm. Och där kan man ju vara överens. Då, för jag tycker också att det är ett supermittfält. Är. Ja, men det... men eh, låt oss ändå titta på vad vi har där. Mm. Och vi... Kroos lägger skorna på hyllan. Modric är ju bevisligen äldre och äldre. Mm. Han kan inte spela för evigt. Och bara för att ha två exempel. I, I och med att Kroos lämnar så kommer nog Modric med största, största sannolikhet att förlänga ett år där han går ner lite i lön, eh, rätt mycket i lön, och vad, som, vad det spekuleras i. Eh, men också att han... Jag tror att han är nöjd i, kommer vara nöjd med, med, med den rollen han har. Ancelotti värderar ju honom väldigt högt. I, i den här truppen eh, utanför plan i omklädningsrummet men även att Ancelotti och Modric verkar ha hittat en väldigt fin kontakt. Ancelotti var ju ute här mot slutet och sa att han gärna ser att han ingår i hans tränarstab efter hans karriär. Ehm, så att jag tror Modric kommer, Modric kommer att vara kvar. Och sen så har vi ju de här Bellingham, Camavinga, Valverde, Jouamini... Får inte glömma bort Arda Güler i den här ekvationen också och Ceballos som också jag tycker det här är en väldigt fin fotbollsspelare att titta på. Det här, Om vi bortser från kanske så de spelarna jag rabblar upp, det här är ju prototypen av moderna fotbollsspelare. Det är atleter, det är hybridspelare som du kan sätta på andra positioner i en elva, och där de fortfarande presterar väldigt bra. Um, ja. Är du rädd för att... Um... Nu, nu hänger vi ut uh, unga fransmän här. Då, men vi, vi, vi har ju sett det tidigare med, med unga franska spelare där, där världen liksom till synes ligger för deras fötter. Och så, ja, och så händer någonting och så går det åt helvete, helt enkelt. Och då tycker jag, Låt oss ta på exemplet uh, där han ju framstod mentalt... Uh, när man läste vad han sa när han var liksom riktigt ung. Så jag kommer ihåg, jag reflekterade många gånger och sa oerhört mogen och vad klok han är för sin ålder. Eh, men det har jag ju förstått sen att det var han ju bevisligen inte. Ser du någon risk här att, att, att de här går ner sig? Eller sitter du trygg där också? Nej, men jag sitter rätt trygg. Jag tycker att det är absolut kan man dra paralleller med att det är unga fransoser som, som är superstjärnor. Men jag tycker att om du kollar på de har inte... Det är klart att de är superstjärnor, men de är inte... den här, Pogba är ju mer spexig. Pogba är mer av en ikon. Det är inte varken Kamavinga eller Choua Det här känns som jag var inne på prototypen av den här moderna fotbollsspelaren som alla tränare vill ha i ett lag som gör jobbet i båda änder. Där tycker jag att det skiljer sig åt rejält. Och sen så har de varit i klubben, de har varit i Real Madrid de har haft... Eh, mentorer i form av Kroos, Modric och andra äldre spelare. Det, det känns som att de har kommit in i ett läge. och Det här har ju Florentino Pérez varit väldigt tydlig med när han rekryterar unga superstjärnor, att de ska lära sig vad Real Madrid står för de ska lära sig vad det innebär att vara en gentleman både på och utanför plan. Det känns som att de blir skolade till att inte eh, komma off track. Eh, och... Då tar vi oss till anfallet, då, utan att ha pratat så mycket om Bellingham. Som mm. känns, alltså, det känns som om orden är, har tagit slut. Och Då kan man säga ja, men där har ju en annan ung spelare. Christian, är du inte rädd för att han kommer off track? Då? Nej, just Bellingham, inte överhuvudtaget. utan där är tusen, Han klarar pressen och så fokuserad och världen ligger för hans fötter, bevisligen. Mm. Nej, men det är bara att kolla. Vi är som sagt mitt under ett brinnande mästerskap och i första matchen är han direkt matchavgörande med, med, med målet han gör. Och den pressen som var på honom inför det här mästerskapet med den här reklamfilmen som Adidas la fram där han är den starkt lysande stjärnan. Och då har vi ändå spelare som Kane i laget. och you name it, Foden, Saka, det är ju, det finns spelare, Det finns andra lysande stjärnor, men han är ju den frontfiguren, och det känns som bara att han, han anammar det på ett sätt som inte breaker honom, utan det känns som att han frodas av det. Och Efter hans tid här i Real Madrid, där han nu har fått vinna Champions League där han har fått vinna ligan då känns det som att han bara växer och växer. och växer. Det är som en planta som får ja, med perfekt mängd vatten. Det bara känns som att han... Där, där, har vi, där finns det ju... Absolut, man kan flagga för att han känns som en robot i intervjuer, han säger rätt saker, han är otroligt mogen och allt bara är en fasad. Men man får inte... kollar du verkligen på det nyktert så tycker jag inte alls det. Den kritiken som han får av att så här, det här är påklistrat, det här är en fasad, det kommer falla. Det är mer människor som vill att han ska falla för att det ska kunna bli ett samtalsämne att prata om i, mm. i olika sammanhang. He, och och, och jag, jag håller ju liksom... Verkligen med där, eh, och pratar emot. Alltså att, att han är den självklara... Du, du, jämfört, du tog Kane och, eh, och Foden som exempel. Jag menar, det, det är ju liksom världsklasspelare och så vidare men de är ju inte i närheten av att vara bäst i världen. Eh, och det är bäst i världen som är det naturliga målet någonstans för Bellingham. Det, det, är liksom, det, det är självklart att han är på en annan hylla jämfört med de två som du tog som exempel. Nej, nej men precis. Och så får man inte, Nu låter det som att jag Bara för att jag håller på Real Madrid men alltså skol, den skolningen han får i Real Madrid som, samtidigt som han är där och faktiskt presterar den ska man inte heller Vara stick under stolen med. Utan han, han blir ju skolad till att ha den mentaliteten att jag är bäst i världen. Jag ska visa att jag är bäst i världen, jag kommer prestera att jag är världen. Och den. Den Bara auran. Nu utgår jag bara efter EN mästerskapsmatch. Nu kanske England total floppar och han är en stor del av det. Det kanske händer, who knows? Men bara hans aura och karisma på planen i den här första matchen av att hej, jag är här, jag, jag viker mig inte. Det, för det var ett sätt, Han bröstade upp sig på ett sätt som man kanske inte har sett i Real Madrid det här första året. Och då är Det så här wow, det här känns också som en framtida lagkapten i både det engelska landslaget och kanske i Real Madrid. Vi tar oss till anfallet, då. den lagdel som Mbappé ska in och förstöra. Eller i alla fall ska det ju rumsteras om i lagdelen för att du kan ju inte köpa Mbappé och inte spela Mbappé. Och då menar jag att då kommer det hända grejer i lagdelen. Och Där är det ju frågetecken. Vad kommer att hända? Och Kommer liksom slutresultatet Ja, rent pr-mässigt, och, och ja, om vi tar den, det är det klart, du, du, då räknar man ju hem den. Mbappé är ju stor, men om vi tittar rent kvalitetsmässigt och då menar jag inte ekonomisk kvalitet, utan sportslig kvalitet eh, så är det klart att det finns en farhåga här att lagdelen kommer att fungera sämre. Eller? Nej, men Här måste man ju se på det nyktert. Jag, jag är ju jag är för det här med att... Bara för att man värvar in någon som anses vara bäst i världen och sätter in honom med andra som är bäst i världen så betyder det inte det per automatik att det bara kommer lösa sig. Sen tror jag ändå att de här spelarna som ändå finns i dagens Real Madrid... Det, det kommer lösa sig ändå, och då tror jag att Ancelotti kommer ha stor del. Är det är någon tränare som kommer få honom att synka och hamna i symbios med de andra starkt lysande stjärnorna, så är det ju Ancelotti. Hade det varit en annan tränare då hade jag kanske haft lite mer frågetecken kring hur han ska passa in där framme och få dem att liksom funka ihop. Men just Ancelottis närvaro gör mig lugnare även fast det är såklart som du säger, det såklart finns frågetecken. för att Det är ju bara att kolla på Galactico, Galacticos eran, det, det betyder inte per automatik att saker bara klaffar. Eh, så att det är klart, det är ett frågetecken. Sen så kan man inte låta bli att bara se fram emot just den här fronttrean med Vinicius, Rodrigo och Mbappé. Alltså vilken backlinje i världen ska kunna stoppa dem med den farten, med den kreativiteten och egentligen den big game, man brukar säga en big game-player-auran som egentligen alla tre har. Eh, ja, jag, jag vet verkligen inte. Man, man får lägga till i den här ekvationen också en Arda Güler som snackas, både av spelare av Ancelotti att det här är en wonderkid som vi har att göra med. som ja, han, Varje gång han har fått sina minuter i ligan och även i cup och andra turneringar så har han producerat poäng både i form av mål och assist. Man snackade väldigt mycket den här säsongen om Lamine Jamal som fick sitt stora genombrott. kan vi ändå komma överens om Arda Güler, när vi sammanfattar den här säsongen så landar han faktiskt i mer antal gjorda poäng på ungefär 2000 minuter mindre spelade än Lamin Jamal. Så här har man också ett guldkorn och ett eh, råämne att göra med som jag inte tycker man ska glömma bort i den här ekvationen av spelare framåt. Eh, och med den hyllningen till Ancelotti, för det är ju någonstans där jag faktiskt landar här. Mm. Eh, eller så är det en hyllning till Florentino Pérez. Men, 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 eh, alltså, saker och ting kommer att ske, saker och ting kommer att ändras. Eh, Ancelotti, med sin pragmatism, och Filod kommer att se till att det här sitter. Eh, det får alltså bli slutorden här, Sean, mm. på den ja, här genomgången blir, av... Eh, det, blir, det blir slutorden. Madrid så, Bara för att flika in en, med en sista grej. så tror jag att man har en tydlig plan och jag tror att nästa tränare i Real Madrid är Xabi Alonso. Det kommer vara en rätt mjuk och värdig övergång och då tror jag att man kommer fortsätta spinna vidare på det här. Jag kallar det imperium, men då får jag väl hålla mig fast vid det ordet för att det känns som att man gör rätt saker just nu i Real Madrid. Jag inte, när du börjar prata imperium då, då brukar jag fundera direkt på om det är onda eller goda imperium, men det kanske vi inte ska diskutera här och nu. <laughs> Det till andra Real Madrids stormtrupper <laughs> stormar vidare, så kan vi säga. Du, tack för det, Sean. Tack för att ni har tittat. Vi är ja, tillbaka med andra sköna lag och, och titta till där det händer mycket. Närmast här nu sätter vi tänderna i både Juventus och Milan. Eh, och Där kanske saker och ting inte ser riktigt lika bra ut som Real Madrid. Eller så gör de det. Intressant. Superintressant. Mycket intressant. Tack så mycket. Club special. Eh, ja, tillbaka med fler program snart. Adios